många procent längre är den långa sidan jämfört med den korta? Och om vi ska titta på hur många procent längre, så tar man då den sida, vi ska se hur många procent längre är den längsta sidan än den korta, så tar man den längsta sidan då, 1,618x, och delar med den man jämför med. Och den man jämför med, det är ju den korta, och den är x, och det betyder 1,618. Det här är en förändringsfaktor, och förändringsfaktorn 1,618, det är detsamma som 161,8%. Och sen tar vi 161,8 minus 100. Så får jag 61,8%. Så svar. Den längre sidan är 61,8% längre än den kortare sidan.